Okej? Då gör vi så att vi börjar med en introduktion bara för de som har tillkommit nu ute på nätet. Och de som har talat innan idag, ni kan bara ge namn och titel och var ni jobbar någonstans. Men Åsa, Elinor och Martin som inte har varit med tidigare får berätta lite grann mer om er själva. Vi börjar med Åsa, varsågod. Okej, och micken fungerar. Härligt att vara här. Åsa Zetterberg heter jag och jobbar till vardags på SKL där jag är sektionschef för det som vi kallar CESAM, Center för e-samhället. Har varit med och satt scenen för den här dagen som jag hittills tycker har varit verkligen gått i linje med vad vi också vill åstadkomma av att bjuda in fler aktörer in i och ta hand om och hjälpas åt för att ta vara på de möjligheter som digitaliseringen har in i till välfärden. Och vi står verkligen i en spännande tid och det är ungefär där som vi har fått vara med och jag har fått vara med och bygga upp från SKLs perspektiv. Och det är ju en arbetsgivare och intresseorganisation för landets 290 kommuner och 20 landsting. Så att ja, annars så älskar fotboll, kommer från Falkenberg och därmed hejar man på Falkenbergs FF. Två barn och bor i, här i Stockholm numera. Falkenbergs FF, är det hockey det eller? Hockey, my friend. Okej. Men då ska jag på jobbet. Vad sa du? Då skoj på jobbet. Ja, mycket skoj på jobbet. Det är bra. Och idag också. Ännu en sån dag. Mm. Har Martin också skoj på jobbet? Ja, jag har jättekul. Martin André heter jag. Jag är stadsdirektör i Södertälje. Om min bakgrund kan man möjligtvis säga att jag har jobbat med de kommunala frågorna i hela mitt liv. Och faktiskt på alla nivåer. Jag har varit stadsdirektör i Södertälje. Jag har varit stadsdirektör i Jönköping. Jag har varit regiondirektör i Halland. Och jag har jobbat med de kommunala frågorna på nationell nivå. På gamla kommunförbundet och landstingsförbundet som det heter. Men också i regeringskansliet. Jag har varit en sån som Henrik. Bara alldeles nyligen. Fast för en annan regering. Så det är min bakgrund. Möjligtvis står jag här därför att jag sitter med i styrgruppen för CESAM på SKL. Paraplyt för de digitala frågorna och jag har också samma funktion i styrgruppen för IT-forum i Stockholms län så att jag jobbar på den regionala nivån med de här frågorna också. Mm. Vill du göra en Henrik här och spilla några bönor från din tid i regeringskansliet? Nej, ja, det är preskriberat. Okej, vi får köpa boken sen istället då. Henrik, du kan väl bara ge oss ett namn på dig själv. Ja, Henrik Ishihara och ja, Joe Boys är alltså då Anna-Karin Hatts gamla stab. Vi tyckte att vi hade så skoj tillsammans så att vi har öppnat egen låda. Vi kanske skulle hetat något annat, men Jobbos är alltså våra initialer. Och dessutom hade fördelen att domänen var ledig. Och så är det ju lite grann, så det är ju lite hiphop, lite så, Jobbos. Ja, typ. Mm. Och det är de ju verkligen, eller hur? Så fram emot den musikvideon ifrån er sen. Elinor. Precis, Elinor Björnback heter jag, jobbar som näringspolitisk chef på IT- och telekomföretagen. Och vi är en bransch- och arbetsgivarorganisation för IT- och telekombolag, otippat. Vi har 1200 medlemmar ungefär. Och vårt uppdrag handlar egentligen om att förenklat skapa så bra förutsättningar som bara är möjligt för IT- och telekomföretag att verka i Sverige. Och i det inkluderar ju såklart också att skynda på digitaliseringen av samhället och näringslivet. För det gynnar som sagt både det offentliga och det privata. Mm. Annars är jag norrlänning. Försöker så ofta jag kan befinna mig i Jämtlands inland, håller på att säga, i fjälltrakten, i det täckningsfria delen. Så att jag försöker tampas där med mina medlemsföretag ibland. Och så att jag förstår det här med täckningsproblematiken och hur viktigt den digitala infrastrukturen är för hela landet för att kunna bo och verka överallt. Mm. Jag får bara passa på att fråga dig, du har ju suttit med här hela dagen. Är det någonting som du har studsat till för så här, någonting där du har, eller någonting du vill lyfta fram? Oj, det trodde jag att vi skulle göra nu under en hel timme. Ja, men jag får börja, vad härligt. Jo, men alltså, det är väl klart att de här diskussionerna hör man ju återigen. Och alltså, de kommer tillbaka. Så. Och det kan man väl också reflektera över. Att det går ganska sakta. Alltså de här diskussionerna som vi hade här idag är jätteintressanta. Jättebra på många sätt. Men jag har jobbat inom den här branschen nu i snart 7 år. Och jag hör lite samma diskussioner. Så att det är lite grann som jag tror att det var du, Darja, som nämnde det här. Att, ja, men vi är ganska övertygade allihopa om att det handlar inte om teknik längre. Det handlar om organisation och implementering och så vidare. Jag är inte så säker på det. Vi i det här rummet är det. Vi är nog övertygade. Vi är nog digitalt frälsta. Men
den stora majoriteten av de som finns där ute som är satt att besluta vart pengar ska stoppas eller vilka prioriteringar som ska göras politiskt och ekonomiskt, de är nog inte riktigt lika övertygade som vi är. Så att, ja, kanske lite dystopiskt, men jag får hoppas att det kan bli lite mer positivt. Ja, men det är väl en bra start på den senare diskussionen här, för att det har ju varit väldigt mycket framåt och positivt och så här möjligheter. Va? Så det är väl bra att få en liten reality check också kanske. Jag är också väldigt otålig av mig. Som ja, och lite norrländsk sådär. Ja, liksom. Ja, Kai. Där ja. Darja Isaksson. Ännu mer norrländsk. Också norrlänning. Ännu kär, ja det vet jag inte. Ordrik ska man ju inte vara, har jag hört. Ja, nej, men Darja Isaksson, jag driver en digital byrå. Jobbar väl i huvudsak idag egentligen med olika ledningsgrupper och eller de delarna i verksamheter som har fått i uppdrag att transformera verksamheten. Så, hitta sitt nya erbjudande och så. Så det är lite det. Så mina paralleller handlar mycket om det som jag ser. Och egentligen så står jag här och hoppar och försöker djupandas samtidigt för att det är för mycket jag ska säga. Så bara lugna mig, vi har en hel timme på oss. Men som replik på det väldigt snabbt så är det så också att jag håller med dig. Och det som jag inte sa tydligt när jag föreläste tidigare är att jag tror att ett av våra viktigaste problem just nu är att det finns ett stort kunskapsgap bland de som fattar beslut. Och då spelar det ingen roll om vi pratar styrelser eller ledningsgrupper eller i politikerled. Och det hade jag fått önska, då hade jag ju önskat en massiv utbildningsinsats i de leden. För det påverkar väldigt mycket just nu. Jag började jobba med VD 2007. Det första jag gjorde det var att sätta en smartphone i handen på dem och tvinga dem att använda den. För det var vår enda kommunikationsväg. Jag tror du är helt inne på någonting där vi måste så. Anders. Anders Ekholm, vice VD på Institut för framtidsstudier. Men också ett långt förflutet regeringskansliet. Jag började 89 på Finansen. Och så har jag jobbat där till och från på utbildning, arbetsmarknad och socialdepartementet. Jag kan spilla en böna från mina sista 8 år i regeringskansliet som jag slutade förra året. Apropå IT-politiken. Det var så jäkla roligt nämligen. Det kan ha varit förra regeringen också, sossarna. Så jag ska inte peka ut någon speciell regering här. Men där, 05-06 någonstans, så gick det en remiss från näringsdepartementet om... Den hette väl något sånt där, en policy eller en agenda för ett IT-samhälle och så vidare. Och så står det där på försättsbladet, så står det åsikter på rörpost 126. Och det här säger en del om liksom regeringskansliets interna mognad av liksom IT. Att, och det är fortfarande så, ska ni prata med justitiedepartementet, då är rörpost absolut bäst. Och man får svar därifrån också på rörpost. Alltså, och där, om det liksom så här kommer uppifrån de här sakerna, då ska ni veta att det tar ett tag. Och det går inte fort i rörposten. Liksom. Och rörposten är skitbra, men bättre för groggvirk och sånt där. Det är nu vi inser att vi skulle vilja vara en flyga på väggen när de här tre regeringskanslimedarbetarna sitter och diskuterar. Hur det... Ja. Gud vad spännande. Vi vill inte veta mer. Nej. Det blir en annan diskussion. Nu gör vi så här, Darja. Ja. Jag vet att du vill att jag ska ställa min fråga. Ja, vad vill du göra? Men innan det. Ja, du vill någonting annat. För det är den här tråden som är så himla angelägen. Ja, far iväg bara. Nej, men eftersom vi är där nu. Jag tänker så här, för jag tillhör den de som var ganska utifrån då frustrerade över Anna-Karin Hatt, Edelundsson. Jag tyckte att, och jag ska säga nu vad jag tyckte, men jag hade ju inte, jag kanske blir positivt överraskad nu klockan 5. Men det ser ju ut som att vi inte nödvändigtvis har rört oss framåt. Jag upplevde en ganska stor frustration över att många IT-frågor, att det är kabeln som ses som infrastrukturen. Att informationen, som ur mitt perspektiv, är infrastrukturen. Om vi tar e-legitimation på det jag hade önskat hade legat över saker vi önskat att vi hade hanterat annorlunda. Så är det så att vi gjorde en undersökning åt just det delegationen på temat så här, varför blir det inte fler öppna API-er? Och svaren var väldigt, väldigt enkla. Och jag tittade på SKL och misstänkte att jag... Så här, därför att det finns ingen kunskap, därför att det finns inga incitament, det finns bara risk. Men från mitt perspektiv så är den stora insikten som vi måste ta till oss i Sverige, det är att vi är bara 9 miljoner. Alltså våra marknadskrafter har ganska stora begränsningar i vissa grejer. Och det betyder att vi kan inte alltid tänka Silicon Valley och liksom så här inhemsk marknad på 500 miljarder. Och så. Utan vi måste förstå att i vissa fall så behöver vi fatta beslut och se saker som infrastruktur. Till exempel e-legitimation. Jag tycker vi har förlorat ett decennium
Till exempel också den information som vi nu, och här kommer jag få mothugg från Jocke då kanske, som vi ser så här, vi hoppas att det löser sig med öppna data. Mitt enkla budskap är så här, Sorsele kommer inte att få någon innovation. Piteå där jag kommer ifrån kommer inte att få någon innovation. Det finns en anledning till att det bara är Stockholm, det enda stället vi har kritisk massa människor. Det betyder att man tar till sig den insikten. Och att ingen utvecklare vill koda mot 500 000 olika API-er. Det går inte heller. Så nu ska jag säga så här, det som jag skulle, det blir mitt lilla brandtal, men jag bara måste få ur med det för att kunna andas. Men så är det gjort. Ja, så är det gjort. Bara riva av plåstret. Vad jag skulle önska är, om vi ser den här informationen som infrastruktur, så kommer vi inte bara tänka geodata. Det är liksom, utan vi kommer att förstå att genom att skapa en myndighet som har till ansvar att se till, eller lös det på något sätt, men så här ser vi till att informationen samlas in, så här ser vi till att den underhållsformatet på hur den ska se ut så att den går att nå. Och så skapar vi incitament hos både näringsliv och officiella aktörer, och sen går vi till världen och så säger vi så här. Här har vi världens mest trendkänsliga befolkning. Här har vi världens mest digitalmogna befolkning. Här har vi världens mest nyskapande innovationsupphandling. Kör hårt! Använd Sverige som testmarknad. Du får använda den här datan gratis, apropå räkna på nyttan här. Använd den här informationen gratis. Vill du ha den här nivån av individualiserad, så måste du ha approval från individen. Och för det här måste du betala. Och så tar vi mikroströmmar från den värld som vill utveckla tjänster till oss. Alltså det är bara ett exempel på att tänka annorlunda. Vi kommer inte att kunna se de här sakerna lösas med gräsrot. Det kan inte lösas på kommunal nivå. Just nu så hoppas jag mest på SKL. Och så hoppas jag att Kaplan överraskar mig positivt. Men jag är inte så här superoptimistisk. Ja, sorry för detta lilla. Nu kan jag andas och ta det. Och du håller redan i micken. Så, så nu kan jag ta min fråga. Nu kan då, du ta din fråga. Jo, nej, men. Och ni får börja vifta. Jag försöker titta lite grann. Så här. Ja, nej, men, ja, och då tänkte jag, för det var superintressant att lyssna på dig. För du pratade så här, klarspråk. Vi kommer att behöva extrem individualisering i vården. Vi kommer att behöva jobba datadrivet. Det finns inga alternativ. Men du pratar också om två olika saker som jag är nyfiken på. Hur du ser på dem samspelar. Du pratar både om så här, mogen processstyrning i andra typer av verksamheter. Och så pratar du också om, vi får inte tro att det är enkelt när det är komplexa samband, hela den här liksom anpassningen. Jag tror att du har kloka tankar på hur de här sakerna förhåller sig till varandra. Nyfiken. Svaret är ja. Jag tror att vi kan göra otroligt mycket saker på de enkla delarna, och det gör vi också, där vi är ganska duktiga. Men vi måste förstå att vi har ganska långt kvar på de komplicerade sakerna, oändligt långt kvar. Vi har inte ens möjlighet att hantera de komplexa ännu. Men för att vi ska kunna hantera komplexa, då måste vi liksom gå några steg upp här. Dels måste vi förstå att information, precis som du säger, man håller på med sladdar och tror att det är IT. Så att säga. Och det, på något sätt så är det ju förstås det, om det inte är trådlöst. Men det behövs som infrastruktur förstås. Men det är framförallt information. All koordination är information. Alltid när elever, patienter, brukar falla mellan stolarna, så är det ett brist på information. Eller de har inte förstått eller sett eller liksom agerat eller och så vidare. Först i nästa steg så är det brist på planering eller resurser och så vidare. Utan idag så gör vi så många konstiga saker som vi lägger våra pengar på, så att säga, istället för att göra de viktiga sakerna. Men jag tänker mig att det här är en mognadstrappa. Vi är ganska duktiga på enkla system och så vidare. Och sen så ska vi ta det till nästa steg, till de komplicerade systemen. Ja, då måste vi mata våra saker, våra system med mycket mer data. Och då får vi plötsligt en helt ny intressant diskussion. Det är nämligen så att vi vet helt och hållet att om du ska misslyckas i skolan, så är det ganska bra att ha till exempel två föräldrar som inte arbetar, eller två föräldrar som är psykiskt sjuka, eller en förälder som är psykiskt sjuk och inte arbetar och så vidare. Det finns massa saker utanför eleven som kommer att vara, hjälpa till att göra till en bra prediktor för ett skolmisslyckande. För en patient är det samma sak. Vi vet att det är ungefär lika jobbigt psykiskt att förlora jobbet som att förlora en nära anhörig som dör.
Och då plötsligt så börjar det bli så att ska vi hantera folks hälsa, ja, då måste vi faktiskt samköra det lite med arbetslöshet, med lite försäkringskassa och massa sådana här saker och göra prediktionsmodeller på de här sakerna. Det här handlar ju om så massiva mängder data att det handlar inte om att en handläggare ska sitta och slå på det där. Och det är ju liksom larvigt att tänka sig. Redan i dagsläget har vi passerat den nivån. SCB har 16 000 variabler i sitt socialstatistiska system, så att det handlar inte om att folk ska titta på det där, utan det handlar om att bygga beslutssystem som hanterar det där. När vi har börjat mata de här systemen, och då måste vi faktiskt samköra, eller så kan man federerade databaser, det finns lite olika lösningar, men det måste vi göra det. Och då får vi de här informationsdirektiven från EU, vi får den här diskussionen om integritet som är delvis eller ganska helt missriktad tycker jag. Men när vi har matat de systemen så att vi börjar hantera komplicerade saker, ja, då kan vi börja ta hjälp av Watson och de lärande maskinerna så att vi dessutom kan börja hantera komplexitet. Men jag tror att den här resan, det kommer ta liksom, man blir aldrig klar. Men det tar säkert sekler innan vi blir riktigt duktiga. Eller åtminstone innan årsskiftet. innan man blir riktigt klar. Så jag håller verkligen med att infrastrukturen som handlar om information, för det är det som är det viktiga. Och i den här regeringens strategi till exempel, där jag var ju med där som tjänsteman då i departementet, där höll vi på att slita just för att ja, men det är data som är så här, nej, man tänker ju liksom om man bara har så här kopplingar på något sätt och sladdar på ett trevligt sätt, ja, men då kommer det här lösa sig på direkt. Så här, nej, det måste ju liksom så här, på individnivå skifflas data mellan de här. Ska du hantera en person, ditt ärende? Ja, det kan du inte göra utan data. Va? Så att den där synen tror jag är ganska långt kvar. Innan vi har nått i liksom på strategisk nivå i både så att säga, regering, men även kommuner och landsting och väldigt många företag också. Gott, Anders. Känner du dig nöjd där? Om jag känner mig nöjd? Ja, med svaret. Så. Det är väl Darja som ska känna sig nöjd. Känner du dig nöjd med Anders svar? Ja. Bra. Då ska vi göra så. Då ska vi teckna ett litet avtal till. Och det är att när ni ställer frågor så lovar ni att hålla er ganska korta och att inte sälja någonting. Och när ni svarar på frågor eller ställer frågor så lovar vi också att försöka hålla det lite kort så att vi hinner med. Eller för vi är en gigantisk panel här. Och jag har sett att det har börjat rycka lite grann i dig, Martin. Men ni får sälja grejer. Jag blev så inspirerad när jag lyssnade på Betarja, för jag tror att hon var någonting väldigt viktigt på spåret. Nämligen det här med varför går det så långsamt. För den frustration som jag känner, det är efter att ha sysslat med de här frågorna ur ett verksamhetsperspektiv i några år, det är att det går förfärligt långsamt. Och då tror jag att en av de sakerna vi måste göra, det är liksom att lyfta hela diskussionen och försöka se det system som vi verkar i och se vad är det för tillkortakommande som detta system har som gör att vi inte kommer längre snabbare. Jag tog med mig en skrift, Digitala vägen till morgondagens välfärd, som SKL gav ut 2012 och som handlade om vad vi skulle vara 2015. Och till 2015 är det bara ett par månader. Och så fanns det en massa sådana här mål och jag kan konstatera att väldigt få av dem har vi lyckats uppnå. Och då måste man fråga sig, och jag vet det är varken fel på SKLs medarbetare eller på ambitionerna ute i kommunen. Man måste fråga sig, varför har vi inte kommit längre? Och då är det som så, alltså jag har gjort hela min karriär inom svensk offentlig verksamhet genom att jag kan argumenten för det svenska kommunala självstyret. Ni kan väcka mig klockan 3 på morgonen och jag kan dem allihopa. Den här frågan, den lämpar sig sällsynt illa för det svenska kommunala självstyret, säger jag samtidigt som jag stänger av min telefon. Någon som ska ringa och ställa frågor till om det svenska kommunala självstyret. Ja. Vi är 290 kommuner och vi är 21 landsting. Och merparten av medborgarnas kontakter med det offentliga står kommuner och landsting för. Och så länge vi tror att vi kan samordna 310 beslutande församlingar, så var och en av dem tycker att de är i sin fulla rätt att fatta vilka beslut de vill. Så länge vi tror att vi kan göra det och få någonting som sen ur medborgarperspektivet ser ut som att vi har en strategi på det här området, ja, men då tror vi fel. För det kommer nämligen inte att gå. Och då är mitt tips till Henrik att så länge som regeringen till exempel tror att man påverkar utveckling genom att skriva riktlinjer, så kommer man att misslyckas. Regeringen vet att om regeringen vill påverka, då skriver man propositioner. Det är sådana som riksdagen fattar en lagstiftning av. Då får man effekt. Då möjligtvis kan det börja hända saker. Och det vi gör, det är att vi har inte bestämt oss för strategin. Det är vissa av oss som tror att vi kan luta oss tillbaka och vänta på att marknaden ska lösa problemen.
Och så finns det de som tycker att det är dags nu att någon kliver fram och pekar på hur det ska se ut. Och då är mitt tips till den som vill kliva fram och peka på hur de tycker att det ska vara, att utgå från medborgaren, utgå från medborgarperspektivet och så formulera för Sverige en digital rättighetslagstiftning. Skit i systemen. Bry dig inte om vem som ska göra det. Tala om vad medborgaren har rätt att kräva och sen börjar vi jobba. Men så länge ingen talar om vilken nivå vi ska lägga ambitionsnivån på så har vi väldigt svårt att förhålla oss till det här komplexet överhuvudtaget. Men det är ju faktiskt bara ett politiskt beslut bort. Att någon talar om att medborgarna i det här landet, de kan kräva det där och de kan kräva det där och de kan kräva det där. Sen är det bara att göra. Det är fullständigt otillständigt att Stockholms kommun har flera hundra e-tjänster. Ja, det är inte otillständigt. Det är bra. Men det är fullständigt otillständigt att 20% av Sveriges kommuner inte har en enda e-tjänst. Om man är medborgare i samma land så måste man på något sätt kunna kräva något sån här lika service som de som ska vara serviceproducenterna. Men så är det inte på det här området. Och det finns ett sätt att ändra på det. Och det är att någon kliver fram. Mm. Elina, du ville komma in där. Ja. Vill du också önska lagar? Förlåt? Vill du också önska lagar? Önska lagar? Ja. Nej, normalt sett inte. Men jag bara hakade på det där som du sa det där. Och det är väl också, normalt sett så är jag väldigt pro-market så att säga, såklart. Med tanke på att jag representerar näringslivet. Men i det här fallet så håller jag med dig. Därför att när vi pratar med våra medlemsföretag, särskilt på landstingssidan, om vi ska ta det som ett exempel. Där har man alltså 21 olika landsting som man ska som leverantör då till exempel hantera och upphandla gentemot. Det kan resultera i, om man är en stor leverantör, att man har 21 stycken olika varianter av system som man ska underhålla, som man ska uppdatera. Det är extremt kostsamt. Vi har indikationer från våra stora medlemsföretag som kan, det är ju få antal som kan leverera så här stora, men ändå, de säger vi ger upp snart. Det är inte värt det. Vi sticker, precis som du säger. Marknaden är för liten, den är för komplicerad. Vi sticker. Liksom. Varför ska vi vara kvar här? Så att jag håller helt med dig om. Nu pratar vi bara landstingen. Då har vi alla 290 kommunerna också. Om vi pratar vården och skolan. Och i värsta fall så kan man till och med behöva gå in på liksom, den enskilda skolan. Och behöva leverera liksom, öronmärkta system. Och det är inte effektivt utifrån leverantörssynpunkt och det är absolut inte effektivt utifrån bästa nyttjande av varje skattekrona om vi nu ska prata samhällsnytta. Så att här tycker ju marknaden och så att säga, i alla fall du då som representant och kommunen samma sak. Så att det behövs tydligare styrning i det här fallet. Jag kommer få sex ovänner här nu när jag måste fördela ordet och alla vill prata, men Åsa var faktiskt först. Precis. Ja, men jag är i grunden en positiv person, tror jag. Men det är lite allvarligt just nu, tycker jag, när jag får bilden av att det blöder lite. Det ser lite, det är bekymmersamt faktiskt där ute när vi tittar på vad vi levererar för service. På vilket sätt, för att vara i tiden med andra branscher från det offentliga. Och hur vi gör det, på vilket sätt, om vi använder skattepengar på ett bra sätt. Om det är demokratiskt, om vi har transparens, möjlighet till påverkan. Om vi kan attrahera rätt medarbetare för framtiden. Det är bekymmersamt faktiskt. Och det är ju faktiskt så att vi är ju möjligheten med internet och möjligheten med allt vad det innebär. Både av att dela, påverka, insyn och arbeta och agera när som helst och var som helst och nästan till hur som helst. Vi är inte där i det offentliga. Jag är ju lika mycket patient som jag är mamma, som jag är fotbollstränare. Men vi har bildat en service som bygger utifrån att vi har ett kontor som vi går till, en geografisk region eller en lokal som sagt och så vidare. Vi behöver tänka mycket mer än digitalisering som sådant när det gäller. Jag tror i samtalet med flera av er innovatörer och marknaden så behöver vi prata för att få rätt produkter. Men vi har fortfarande på det offentliga en ganska stor hemläxa att göra, att tänka nytt också. För det är det trycker på i den delen. Mm. Anders, först. Sen där jag. Jag får börja tala listan. Dels det här med marknader, en liten crash course bara som nationalekonom. Information lämpar sig otroligt dåligt för marknaden, för den tar inte slut. Va? Den kommer att, det effektiva priset är noll. Och det här är en typisk marknadsmisslyckande och därför så bör man gå in och subventionera den typen av för att få en effektiv användning av den typen av varor.
Så därför är det väldigt bra att göra just öppna databaser av just data. För, det finns inga, för så fort du sätter ett pris på det så kommer du ha en suboptimal ur ett samhällsekonomiskt perspektiv nivå på användandet. Det andra är att jag har jättesvårt att känna någon jättestörre medkänsla med producenterna och företagen och så vidare. Utan varför vi gör de här sakerna, det är för patienterna, eleverna, brukarna. Om inte de finns med i det här i fokus hela tiden så kommer vi inte få ett särskilt bra system. Vi har ganska stora problem med sjukvården och delvis är det för att det är monopolsituationer av stora leverantörer. Jag tror dessutom så att vi är så dåliga på att hantera de här typerna av saker så att vi kräver jättemycket misslyckande experiment. Så jag tror att tiden innan vi börjar konsolidera oss och göra stora system där vi vet vad vi gör, för det en sån tid kommer alltid. Men just nu är vi nog inne i en tid där det är bra med många små aktörer som kan göra saker och ting. Men då krävs också öppna API:er så att det är lätt att interagera, som Darja var inne på, och så vidare. Så det är liksom extremt viktigt att snarare ta det därifrån. Och om jag fick beställa en lagstiftning, då skulle den se ut så här. Om du är en organisation som till åtminstone 50% är finansierad av offentliga medel och frågar dig om någonting som någon annan organisation som är finansierad till minst 50% har i sitt register, då ska jag få 500 spänn av dig. Du får inte fråga mig om något som någon annan offentligt finansierad redan vet. Och sen kan man liksom skita det där, dra sladdar och sådär. Det kommer att kosta att inte ha koll, va? Mm. Och jag som person, jag kommer att bli jag som medborgare kommer att få en kompensation för att ni inte har koll, för att det funkar så jävla taffligt, för att man är så amatöristisk, för att saker och ting faller med stolarna, och då börjar man också börja jobba på det där. Det krävs antagligen att man tar bort lite lagstiftningar som idag förbjuder också att man flödar information, för det är väldigt många sådana förbud. Mm. Där kom den stora piskan fram, onekligen. Darja, du ville följa upp. Ja, nej men, och jag ser ju inte det här, jag tänkte också eftersom jag lever i näringslivsvärlden, alltså det här är inte ens bara någonting som gäller offentlig sektor. Att liksom kommuner kan vara för små eller enskilda skolor och sådär. För bara några år sedan så upptäckte jag så här, shit, varenda bil byggd efter 96 har en standardiserad port. Vi kan få tag i realtidsdata på varvtal och hastighet och oljeförbrukning och allting. Och vad händer om vi använder det för att feedbacka till dig som kör i bilen? Det var jätteenkelt, så när det ihop en prototyp, sprang iväg till närmaste försäkringsbolag eller jag har jobbat åt några och kommer till ett av de faktiska stora. Och vet ni vad de säger? De säger så här, jo, vi vet. Vi gjorde också en sån och vi har dessutom kört ett forskningsprojekt på det som visar att vi skulle rädda 200 liv om året i Sverige. Och vi skulle också slippa jättestora samhällskostnader i form av alla de hundratals människor som skadas allvarligt med allt vad det betyder. Men vi har ett bestämt oss för att vi inte ska ha innovation som affärsidé, för vi tänker inte ligga i framkant, ett strategiskt beslut. Och två, vi kan inte räkna hem business caset, så därför kommer vi inte att göra något. Och det här var 3 år sedan. Och därför säger mitt budskap så här också, så här, tro inte att det här bara gäller offentlig sektor. Förstå att det här är vad som gäller svensk marknad. Och det är därför som de som startar bolag idag inte tänker svensk marknad utan tänker internationellt, för det är där det faktiskt finns. Och därför är den här frågan inte heller bara ödesfråga om hur ser vi till att vi har en vettig offentlig sektor som faktiskt lirar. Och då kommer den här, nu vet vi att den här nya vågen som precis har börjat rulla, som vi brukar kalla för Internet of Things, den består av 1. hårdvara igen, sensorer överallt. Men det löser sig. Där funkar marknadskrafterna. Varenda bil som byggs, varenda hus som byggs, varenda lyktstolpe där ute, varenda rum, varenda sjukhus som byggs blir helt fullproppat av sensorer. Vi behöver inte oroa oss alls för det. Men all information som genereras, som ska vara den som hjälper oss att ha effektiv sophantering, energihantering, vård och så vidare, byggs fast i vertikaler. Ibland av Tieto, ibland av liksom ett företag. Det är det som inte funkar, och det är inte bara för att offentlig sektor inte kommer att klara. Vi kommer inte att vara konkurrenskraftiga. Och då är det igen så här, och då vill jag vara ännu tydligare, öppna API är bra, men de räcker inte, därför vi kan inte utveckla mot 500 000 olika öppna API:er. Vi måste se dem som en infrastrukturfråga, vi måste ta ett samlat grepp om det, och vi skulle kunna ha en nationell affärsmodell, är det jag brukar säga. Så det skulle ju bli intäkter, det måste inte vara gratis. Skriv lite grann om det så ska vi se till att vi läser på. Martin? Nej, men alltså inte i något annat sammanhang så försöker vi ju definiera människors behov utifrån vad som är möjligt att åstadkomma. Utan vi gör det utifrån människors behov. Och alltså att utmana någon slags konfliktsituation mellan hur vi ska åstadkomma sakerna genom en effektivare styrning och att liksom marknaden vill vara med och driva på sig. Det är fullständigt meningslöst. Därför att det vi måste försöka åstadkomma, det är ju en situation där vi kan gå i armkrok och där vi kan liksom konstatera att jo, men det här är vad medborgarna
väljarna vill ha. Det är vad det demokratiska systemet tror att vi orkar leverera på. Och sen på ett smart sätt lägga ut beställningarna genom gemensamma upphandlingar eller dela upp vad vi nu gör. Sådär. Alltså, det finns ingen motsättning, utan det handlar bara om att bestämma sig för vad vi tycker är en rimlig nivå som medborgare i Sverige att kunna kräva av sitt samhälle. Okej. Jag ska snart släppa in. Jag ska bara säga att jag kommer aldrig mer att vara moderator i en sån här diskussion. För jag har 1000 saker att säga här. Bland annat om hur usla beställare vi är. Och att liksom vi inte behöver möjligtvis alltid vara de som beställer. Utan vi tittar på vad som finns och så anpassar vi oss till det istället. Och så vidare. Men jag ska inte säga någonting av det. Istället så tar vi en fråga där. Ja, jag har till och med varit med lite längre än vad du har varit, Elinor. Jag känner igen mycket av diskussionen fast orden är lite nya. Men presentera dig. Anders Larsson heter jag. Men en kärnfråga, till skillnad mot Henrik, så tror jag faktiskt på den här modellen med självstyrande kommuner och självständiga myndigheter. Men Sverige lyckades ändå komma överens någon gång på 1800-talet om att det är rätt smart att ha samma spårvidde på järnvägen. Alltså vi kan standardisera saker utan att vi för den skull behöver toppstyra en massa aktörer i Sverige. Vi kan bestämma oss för att infrastruktur är en gemensam fråga. Det handlar bara om att skilja på gränsytan mellan infrastruktur och tjänst. Den har vi liksom diskuterat nu i 10-15 år utan att lyckas komma riktigt fram. Men jag tycker Darja har jättebra argument. Och det här är någonting som vi faktiskt kan bestämma. Vi kan bestämma standards för saker. Det går att göra utan att vi behöver krossa kommunal självstyrelse. Vi har också jättegoda erfarenheter av att se hur mycket tillväxt vi kan bygga på information. Alltså tvillingregistret eller personnumret som är så här. Vi plus att vi kan konsensus, bredbandsutbyggnaden, PC hemma. Liksom, vi kan göra de här grejerna. Ja. Det kan inte de andra västländerna. Tvillingregistret är olagligt. Whatever works. Då hade vi fråga där. Ja. Jag heter Charlotta Kristiansson och jag arbetar i Upplandsbro kommun som ligger norr om Stockholm här. Jag har en fråga kring det här med kunskapslyft som ni har varit inne på ett par gånger idag. Och kanske också som jag tänker förståelse för digitaliseringens möjligheter bland beslutsfattare helt enkelt. Både på där jag arbetar på lokal nivå men också på nationell nivå. Hur arbetar man med att öka kunskapen, öka förståelsen för digitaliseringens möjligheter? Vem tar den? Jag tycker Åsa får börja. Ja, men vi var inne på en sak innan, det här med vad vi har i vår mans hand idag som jag ändå sätter en viss förhoppning kring också. Det vi ser som har skett de senaste åren just till om vi tror på, det gör vi ju, att vi måste få med oss politiken i mycket högre grad. Henrik får säkert berätta mer om hur han tycker det ser ut på det nationella planet. Men om vi ändå gör någon slags utifrån kommun och landsting och det vi får berättat för oss, så har man ett ganska stort bekymmer att ta sig an de här frågorna på ett sätt som politiken ska ta sig an frågorna. De behöver kanske inte vara helt insatt i alla detaljer som den här kompetenta panelen är. Men på sitt sätt för att främja liksom medborgarnas behov, utvecklingen och verksamhetens framtid och sådär. Och det vi har sett faktiskt som har hänt de senaste åren, inte har bara vi. Det är inte hem-PC och män i medelålder 50 år som sitter med datorer och i varmansand. Utan det som har hänt senaste tiden är ju att nästan till var och en av oss har smarta mobiler. I alla fall om det är 2/3 som är där och ytterligare mer olika åldersgrupper. Och när det gäller politiska församlingar ute i kommun och landsting. Det är en väldigt stor förändring. Där har det åtminstone, om vi säger bara, att få tillgång till tekniken. Det är det man har satsat på den senaste tiden. Men nu behöver vi ytterligare komma in i, återigen, vad är det vi egentligen ska åstadkomma? Vad är behoven och vad är det vi vill? För vi vill inte bara ha projekt för projektens skull för att vi ska känna oss bevisa någonting egentligen. Utan vad är de där strategiskt viktiga besluten som jag tror ändå på någon nivå vi faktiskt behöver göra nationellt? Men vad kan man göra var och en för sig också i det lokala eller regionala perspektivet? Jag vill höra Henrik först. Får vi de politiker vi förtjänar eller? Ta micken. Jag har en liten inbyggd. Du har en sak, egen. Ja. Alltså verkligen inte det jag tänkte, jag kan ta det sen. Men det jag tänkte säga från början var ju att väldigt ofta hör man, inte väldigt ofta, men ibland hör man ju proffstyckare som säger att politiker, ni pratar bara om kablar och infrastruktur. Ni har inte förstått liksom, vad som är egentligen viktigt, vad som är viktigt, vad som sker i kablarna, tjänsterna, API och så vidare.
de som säger som så att vi politiker bara pratar kablar, de har en sak gemensamt. De har själv alla fiberuppkoppling. Så är det. Så enkelt är det. Frågan om uppkoppling... De går inte i Norrlands inland. Precis. Frågan om uppkoppling är superviktig. Och det är också en fråga där politikerna har ett tydligt ansvar. När det gäller andra fluffiga saker som API gör, där är jag medveten om att vi har... Där har vi också ett visst ansvar och där gör vi också en del saker. Men jag är trots allt, eller har, jag hade fram till oktober i år ett tydligt uppdrag från mina väljare, eller mina indirekta väljare. Det var ju att ta hand om de frågorna som väljarna ansåg var viktiga. Och de flesta, det finns fler väljare som tycker att kablar hem är viktigare än API-er, om de är fluffiga eller ej. Sen säger jag inte att gemensamma API-er är någonting skadligt eller någonting oviktigt, absolut inte. Men som politiker är mitt tydliga uppdrag i första hand att se till att människorna har uppkoppling. Okej, Martin. Nej, vi får vänta lite. Martin, vad kan vi göra på... Nej, alltså ibland så tror jag också att vi har en överdriven föreställning om vad det är som driver utveckling. Alltså, visst, vi skulle kunna nå mycket, mycket längre genom att vi hade mycket, mycket mer insatta och duktiga beslutsfattare. Men bakom dessa beslutsfattare så finns ofta en ganska stor organisation som också behöver förstå och kunna. Och jag kan berätta för er att när vi har träffar vi kommundirektörer emellan så är det inte de här frågorna som står högst upp på dagordningen alla gånger. Ibland så bjuder vi in Åsa och Per och de blir alltid uppskattade och så. Men det är fortfarande en diskussion som handlar om det här med vad är verksamhetsutveckling och vad är teknik. Och ni måste tänka en kommun med ganska många verksamhetsutvecklare men väldigt få tekniker. Och de här som ska kunna båda sakerna, de är förfärande få. Och mantrat det här att det måste vara verksamhetsutveckling och inte teknik och det måste vara verksamhetens behov som styr och så, det hindrar väldigt mycket utveckling. För att de här verksamhetsutvecklarna, de måste ju också bry sig om att förstå vad man kan göra med tekniken. Och dit har vi inte kommit. Vi behöver lite mellanrumsledare eller gapminders helt absolut. Enkelt. Daria kort och sen Elina. Ja. Jag hade bästa fibret 95 faktiskt och det är jag tacksam för. Och det var i Norrland, men jag håller med. Självklart är det viktigt. Jag kan väl säga så här då, utan att egentligen gå i replik på det, för att egentligen så håller jag med. Men däremot så tänker jag så här att vad jag tycker också berördes här, det är om vi inte ser det som liksom ursäkt utan bara tänker så här, hur skapar vi maximal tillväxt här på den här fläcken där vi råkar bo? Hur skapar vi de bästa förutsättningarna för oss? Så kan man diskutera så här, vad väljarna har prioriterat och så. Jag vet inte, det är lite så här hönan i läget. Jag vet en professor som tittar på mig så här, vi får ju de politiker vi röstar fram, är det verkligen de som ska kunna driva en utveckling? Så bara nej, det är nog hemma och jobba på opinionsbildning. Men det som jag funderar på däremot, det är så här, varför, och det vet jag att jag tror att du har hållit med tidigare och vi några som ändå har sagt jag var ledsen faktiskt. Jag tyckte IT-minister var liksom ett kliv framåt. Jag hade önskat att vi hade haft en tydlig CDO, alltså någonting som visar att de som har beslutsmakten i Sverige förstår att det digitala påverkar allting. Att det fanns någon med uppdraget att se till att de andra delarna får den kunskapsuppbackning som de behöver. Inte bara från liksom, underifrån, för det räcker inte riktigt. Det här påverkar juridik, det påverkar utbildningspolitik, det påverkar näringspolitik. Och att liksom se det då tyvärr igen som en teknikfråga är ju helt enkelt livsfarligt. Och att sätta sig själv i baksätet. Och det, liksom, det är det som oroar mig, ja. Elina? Nej, bara kort om den här infrastrukturen som vi tassar kring, som ändå är värt att påpeka tycker jag. Alltså, det är att alla har tillgång till en bra digital infrastruktur är en förutsättning för allt det vi har pratat om här idag. Så vi får inte glömma den. Och där har marknaden självklart ett ansvar, men där marknaden inte finns så måste staten gå in, apropå vad som måste göras här uppe. Va? Och där har vi bredbandsmål, men bredbandsmål måste revideras. Därför att tjänster och så vidare läggs på som kräver mer och mer bandbredd. Så att jag skulle gärna se att vi har ett rörligt bredbandsmål som revideras varje år i samband med regeringsförklaring eller vad det nu är för någonting. Sagt om det. Apropå din fråga där om digitalt kunskapslyft. Och jag tror precis som du säger Martin att visst är det så att den här frågan inte ligger högst upp på många, många beslutsfattares agenda. Men det tror jag också handlar väldigt mycket om att man ser det som någonting separat. Men om vi skulle bli bättre på att räkna på digitaliseringen, koppla ihop det med budgeten. Därför att det är det faktiskt handlar om. Alltså ska vi kunna tillhandahålla samma
samma, vad ska man säga, typ av välfärdsutbud som vi har idag till lika många, så att säga. Så apropå den här demografiska försörjningskvoten och så vidare, att allt färre ska försörja allt fler. Då måste vi tänka nytt. Vi måste jobba effektivare. Vi måste se till att de händer som finns i vården och omsorgen verkligen används där de behövs. Och där är digitaliseringen central. Så att jag tror att vi tassar lite runt det. Och det var någon som sa så här, ja, det handlar inte om pengar och så. Men det är faktiskt så. Jag tror att det är SKL som räknade på det här för något år sedan eller några år sedan. Alltså, allt annat lika om vi skulle, så att säga, givet den demografiska utvecklingen. Förlåt? Ja, precis. Den gamla vanliga som alla har hört kanske. Men då ska vi behöva kommunalskatten med 13 kronor. Vilken politiker vill gå till val med det? Ja. Bra. Nu ska vi göra så här. Ni ska fortsätta fundera på frågor. Ni i panelen, ni ska fundera på ert avslutande inpass som kommer att bestå av två element. Ni ska skicka med ett budskap till Mehmet Kaplan, vad ni tycker han ska göra. Och ni ska skicka med ett budskap till varenda jäkel här inne, vad ni tycker de ska göra. Är ni med? Vilket krav ställer vi uppåt och vilket krav ställer vi utåt på våra människor? Eller på oss själva för den delen. Okej? Okay? Det är vad ni ska fundera på. Inga frågor ifrån er just nu, för då tänkte jag köra två stycken kortfrågor med publiken. Eller med panelen rättare sagt. Ja, då tar vi din fråga först. Kom. Hej, Ole Eriksson från Generic. Jag undrar, det är en del av er som har sagt nu bland Henrik här att vi behöver mer pengar centralt för att driva IT-utveckling, alltså att vi tar pengar från de här självständiga myndigheterna. Håller alla med om det, och hur mycket pengar behövs då centralt? Är det någon som håller emot? Eller någon som vill svara på hur mycket pengar som behövs centralt? Ska du börja? Ja, det behövs definitivt mer pengar centralt. Men för att finansiera helheten så tror jag man måste tänka nytt. En annan sån här i det kommunala självstyret. Om någon har uppfattat att jag är emot kommunala självstyret så kan jag definitivt dementera det. Så är det inte. Men jag tror att man måste vara beredd att slakta en och annan helig ko. På SKL så diskuterar vi bland annat om det skulle vara möjligt att ta en del av det generella statsbidraget. Och detta är verkligen att tassa på minerad mark. Att ta en skvätt av det generella statsbidraget för att tillsammans kunna finansiera det som görs i kommuner och landsting. Om man skulle våga den typen av grepp, då har man också markerat frågans betydelse, och jag kan garantera att den kommer högt upp på dagordningen. Men det här med att försöka skrapa ihop det som blev över i andra budgetposter för att ta det stora klivet, det kommer inte att funka. Alltså. Ja, men det som Martin säger är att vi pratar ju om också i någon del när det gäller informationen om ett infrastrukturbyggande som är en väldigt stor transformation som är oerhört svår, som är identifierat för vår del, att där man inte kan agera på egen hand utifrån en kommun eller ett landsting. Och det är egentligen oavsett om vi tittar på de olika verksamhetsområdena när det kommer till att skapa API-er, standarder eller för den delen det som kommer ligga till grund för att vi också kan tala med marknaden eller se vad marknaden redan har tillgängligt. Vi har inte tillräckligt med kompetens idag egentligen. Jag skulle egentligen inte vilja ta några pengar från statsbidragspåsen eller de miljarderna om inte vi har en väldigt trygg och tydlig bild av vad vi tror är investeringar för framtiden. Det får inte bli, återigen, de här tomteblossen eller ja, att det känns lite skönt just då. Men vi ser, och jag tror vi har lärt oss så mycket, både från marknaden och från det offentliga, att vi är med om en sån oerhört stor transformation, så den måste vi våga satsa in i med rätt investeringar. Mm. Det är egentligen också mitt medskick till Mehmet Kaplan att fundera ytterligare på just i den delen av inom de olika verksamhetsområdena. Det är rundgång. Jag har jobbat med de här frågorna i 4 år. Och då tror jag att vi någonstans har identifierat inte så mycket, men just det vi tror att vi från samhället ska faktiskt använda gemensamma resurser till för att lägga grunden för framtiden på ett klokt sätt. Men du kan ändå få fundera på så hur du ska paketera den där uppmaningen till honom. För meningen är att den ska in i en tweet så att ni får 140 tecken på er. Typ. Jag skulle vilja ställa 2 snabba frågor till er. Jag vill att ni svarar med en tumme upp eller en tumme ner. Och den första frågan handlar lite grann om vilket tryck vi ändå kan sätta idag. Myndigheter kan sätta tryck på andra. Om vi säger Skolverket till exempel. Tycker ni, tumme upp, att Skolverket ska besluta att alla nationella prov ska genomföras digitalt från och med 2018?
Eller 2017. En som inte tycker nej, då börjar vi där. Varför inte? Nej, men jag tycker att det är lite självklart, så att den frågan jag egentligen är intresserad av är om vi är intresserade av att ha nationella prov. Men skulle det kunna vara ett instrument för att sätta tryck på digitaliseringen i skolan? Det är lite grann det som är frågan. För då hade det inte handlat om prylar längre bara, utan... Jag säger nog pass på den ändå. Okej, okay. Ja. Vi fick ett självklart ja ifrån Henrik till exempel. Berätta lite grann hur du tänker där. Varför tryckte ni inte på så Skolverket gjorde det? Ja, nu är det som så att beslutet i regeringen fattas kollektivt. Jag ville gräva lite grann i den gropen. Men hade vi kanske haft större framgångar 2010 så kanske, alltså vi i Centerpartiet då som jag företräder, så kanske det hade sett lite annorlunda ut. Mm. Åsa, du gav också en självklart tumme upp. Vad hade du sett för nyttoeffekter av att göra det här? Nej, men det är klart att vi alltid ska fråga oss, ska vi hålla på med det här och vad är det så för vi använder dem till och hur ska vi återanvända? Men med tanke på vad vi ser att andra har kunnat göra de här delarna i andra länder, och vi ser också generellt tror jag att vi ska vara väldigt noga med, vi lägger på oerhört många nya uppföljningar, administrativa aktiviteter för både professionen och de som verkar i olika miljöer. Det är inte bra. Vi måste överhuvudtaget titta på vad är det vi ska följa upp, men sen när vi väl gör det så känns det rätt så givet för mig att det är klart att vi måste göra det så effektivt som möjligt, och det lär vara i någon slags digital form. Lite överens. Okej, okay, bra. Tumme upp för det. Okej, okay, den andra frågan, den är så här lite från min hemmahamn. I Helsingborg så har vi just nu ett pilotkommun för en granskning från Konkurrensverket, eftersom vi har öppnat upp lite fri wifi i stan. 180 platser, men framförallt av de stora offentliga platserna där vi har gjort det. Och då tittar Konkurrensverket på det ur perspektivet. Är det här någonting som kommunen ska pyssla med? Och då är frågan till er. Tumme upp, kommunen ska pyssla med fri wifi, eller tummen ner, det ska man inte alls göra. Ibland. Okej, okay, då ska vi se. Håll kvar uppe. Ja, men då börjar vi med näsägarna här då. Elinor, jag kan nästan gissa, men låt höra. Ja, jo. Så som jag var inne på förut. Nej, men alltså, det marknaden kan sköta, låt marknaden sköta det. De fixar det bäst. Det ger också mer valfrihet för kunderna och konsumenterna. Så att, som sagt, visst, staten och kommunerna och det offentliga behöver gå in där så att säga marknaden inte ser incitament att göra det. Men stadswifi är inte ett sånt område. Nej, men jag tror Martin har en annan uppfattning. I min kommun Södertälje så är hälften av medborgarna har utländsk bakgrund. De, antingen så är de födda utomlands eller så är båda föräldrarna födda utomlands. Många är det av dem är, som ni vet, väldigt resurssvaga. Antingen så fixar kommunen ett fritt wifi, eller så blir det inte gjort. Jag kan inte säga att det tillhör kommunens kärnuppgift att agera telekomoperatör. Det ligger väldigt långt ner på min lista. Det finns fullgoda privata alternativ som löser detta. Det innebär fritt wifi, gissar jag, nu har jag inte sett Helsingborgs förslag i detalj, men jag utgår från att det finns kommunmedborgare som idag inte har uppkoppling alls och som kanske bor då avsides, där ett kommunalt wifi inte kommer att medge internetuppkoppling. Ändå är han med att betala kommunalskatt för att medborgare som redan har kanske 5 leverantörer får ett sjätte alternativ. Det tycker jag inte är väl använda skattepengar. Och jag förstår det här med att det finns svaga hushåll som inte har god ekonomi. Men låt oss i så fall titta på socialbidragsnormen den vägen, så att man riktar då insatserna till de som verkligen behöver, snarare än att förvrida konkurrensvillkoren i en hel kommun. Mm. Och sen? Detta är ett område där det är väldigt osäkert hur man ska tolka det idag utifrån dagens juridik och dagens praxis. Det är ju inte första gången när vi kommer diskutera digitaliseringens frågor som det här kommer vara ett faktum. Det är då också det kommunala självstyrelse är väldigt fantastiskt på det viset att vi måste se till möjligheten att åtminstone inte säga att kommuner inte får titta på den möjligheten. Så skulle jag vilja välja att se det också, att det är många olika faktorer som gör att kommuner kommer att behöva titta på sitt uppdrag och titta på medborgarna där eller de tjänster som ska
levereras. Och då kan det mycket möjligt vara så att wifi kommer vara en av de delarna av att kunna leverera de tjänsterna. Sen kan man ju fundera på vad vi tror i framtiden. Alltså nu står vi i en juridisk aspekt där vi står här idag. Men vad är det som är gatlyktor i framtiden? Eller vad är det som är vatten? Och demokratiska frågor. Men jag tror också man ska vara vaksam på att vi vill ju se att en marknad i de flesta fall ska göra det marknaden bäst på kan göra. Sen även om kommunerna säger att de vill främja någonting så kan man göra det med marknadens hjälp. Absolut. Anders? Innan man har trängselproblem i ett wifi-nät så är det en kollektiv vara och kommer därför leda till marknadsmisslyckande. Alltså när det här mognar så är det faktiskt inte en vanlig vara igen, så att det finns skäl för det offentliga för att gå in och finansiera det. Sen så är det också så att om du som kommun ska vilja bygga de här tjänsterna, då måste du kunna lita på att alla uppkopplade, inklusive de som bor längre bort så att säga, och de som också är i mitten. Och det finns också, tycker jag, skäl för att alla medborgare ska kunna ha det där. Därför kan det då finnas en bra sak. Jag ser det som gatlyktor. Jag tycker det är så här, det är en så här självklarhet. Att när man slår på datorn så ska man ha uppkoppling. Hur skulle det annars se ut? Då lämnar vi den punkten och det är dags att börja summera det här, för att vi ska ju hinna ner till Mehmet Kaplan allihopa och inte minst leverera våra önskemål till honom. Så då tänkte jag be panelen här nu att kort och kärnfullt, så medskick till Mehmet och medskick till den här församlingen vad de ska göra. Med sina händer, sin mage, sin hjärna. Anders får börja. Till församlingen här. Lite oklart vad det är för församling. Men, Människan. Jag tycker i så fall man ska gå hem och fundera på. Det är mycket prat om juridik kontra andra saker. Jag tycker man ska gå hem och ta en moralisk diskussion. I både skollag, i hälso- och sjukvårdslag och i LSS-lag kring socialtjänst, äldreomsorg och så vidare, så står det att man ska få bra, säker och effektiv vård, omsorg, skola. Och ingen ska ramla utanför. Samtidigt så säger folk att ja, men vi kan inte göra det här för PUL förbjuder oss. Men då blir frågan inte den huruvida man bryter mot lagar. För det gör man ju hela tiden då. Man bryter mot de här liksom lagstiftningarna kring HSL och så vidare. Och då tycker jag att det är djupt omoraliskt att inte bryta mot PUL i de avseendena. Så gå hem och bryt mot PUL och gör något vettigt av det för att ni ska uppfylla de riktiga lagarna som faktiskt betyder någonting för människor som är liv och död på riktigt. Mehmet Kaplan tror jag, eller tar vi... Ja. Då tror jag att mångt och mycket så skulle det räcka att sluta förbjuda användning av data. Man behöver inte göra så jäkla mycket mer. Om man säger hur mycket resurser plöjde man ner i App Store, den här typen av saker. Alltså då, nej, man gav en infrastruktur och sen så plups och hoppar upp en miljon appar hux flux efter några år. Det är inte jättemycket så att man ska investera miljarder. Det ska man säkert göra på. Det finns hål att fylla, tveklöst, och särskilt i glesbygd och bredband och sånt. Men framförallt så handlar det om att ge möjligheter och information. Det drar till sig innovatörer, det drar till sig forskare som flugor och hästbajs eller något sånt där. Ja, sånt. Kanske en dålig förresten. Det funkar. Vi förstår vad du menar. Vi börjar förstå vad du menar. Ja, men det är otroligt viktigt att data går att använda. Det är otroligt viktigt. Och sluta förbjuda. Som sagt, tvillingregister till exempel, ett av de bästa register som har genererat mest papers, är egentligen förbjudet. Vi får inte använda den typen av registeransamlingar i svensk vård och omsorg i forskning till exempel. Så det mesta som är bra är förbjudet. Men det visste ni kanske redan. Var det 140 tecken? Ja, jag håller alldeles uppenbarligen på att bli en Anders fangirl här. Men jag vill väl säga så här. Ja, skicket till Kaplan är ju precis som jag har sagt tidigare. Information är den nya oljan. Information är den nya infrastrukturen. Det här är inte en intressefråga eller ett särintresse. Det här är en avgörande tillväxtfråga. Vi skaffar oss konkurrensfördelar med bredbandsutbyggnaden. Med PC-hemmasatsningen. Vi behöver göra en likadan satsning. När det gäller information nu och gå ut till världen och säga hej, använd Sverige som innovationsplattform, och det kommer att kunna ge oss både bättre tjänster än de andra, det kommer att ge oss intäktsströmmar. Jag tycker vi behöver ta den möjligheten på allvar. Mitt medskick till, och så sen önskar jag en CDO fortfarande, men det är Kaplan får försöka axla den rollen. Sen är väl mitt medskick till er, här sitter det så många människor som förstår mycket mer än jag, både om beslutsvägar, om möjligheter, om hinder. Mitt medskick till er är, om ni håller med, bidra till opinionsbildning, för annars kommer det inte att hända. Om du är tveksam, kom upp till mig och ställ frågorna så får vi prata om det. Om du inte håller med, berätta varför för mig, för att jag är väldigt nyfiken på det och skulle lära mig väldigt mycket. Så det är väl en stilla bön och en be om en tjänst. Ja. Oh. Kaplan, ja. Våga prata framtid skulle jag vilja säga. Våga sträck blicken längre bortåt än de 4 års mandat som du nu har framför dig.
Damma av framtidskommissionens excellenta rapport som presenterades förra året om vilka framtidsutmaningar vi står inför år 2020 och 2050. Haka på politiska initiativ, beslut och reformer kopplat till digitaliseringen utifrån de utmaningarna och inkludera dina kollegor i regeringen. Lite längre än 160 i alla fall. Och till er skulle jag säga att det vi inte har pratat om här så mycket, det är ju alla de som faktiskt står utanför. Alltså de som inte är digitalt inkluderade idag. Det står faktiskt ett antal, jag vet inte om det fortfarande är så att det är en halv miljon, men det är ja, någonstans där. En miljon till och med, ni hör. Ja, som inte alls förstår vad vi pratar om här, som inte vill eller kan eller av olika anledningar är digitalt inkluderade. Se till att leta upp en sån person i din närhet. Jag är garanterad att ni har någon sån. Och få med dem på tåget. För det gäller att alla ska med, för att använda ett slitet uttryck. Men det var en liten sån slutkläm från min sida. Alla ska med. Bra. Henrik? Som jag började idag. Jag kände att det stora skiftet skedde när vi inkluderade civilsamhället. När vi kom bort ifrån idén att staten ska fixa allt. Och istället vi fick med civilsamhället. Så att mitt medskick till Kaplan är väl använd civilsamhällets krafter, skulle jag säga. Och det tror jag ryms inom 140 tecken. När det gäller då medskicket till er eller normala vanliga användare, då skulle jag vilja adressera det här problemet med näthat. Inte för att någon här förmodligen ligger bakom det. Men jag ser det som ett jättebekymmer. Jag blir bestört när jag läser hat, inte minst riktat mot kvinnor i den här världen. Säg ifrån. Var inte tyst, utan säg ifrån. Markera att det inte är schysst. När ni märker halvrasistiska kommentarer, säg ifrån. Om fler gjorde det så skulle vi faktiskt få ett bättre klimat. Bra. Någonting? Jag tror att min poäng börjar bli tydlig. Till Kaplan skulle jag vilja säga att definiera vad svenska medborgare har rätt att kräva. Gör det inom tre områden. E-tjänster. Tala om vad som är lägsta godtagbara standard. Inom skolan. Sluta, se till att vi slutar att använda hela 1-1-reformen som avancerade skrivmaskiner och böcker, utan se till att vi hittar på saker som gör att den digitala inlärningen får ett djup. Och det tredje området, det är e-hälsa. Alltså vi måste definiera vad människorna har rätt att kräva, inte utifrån var de bor i landet, inte huruvida landstingen har haft lust att lägga in journalanteckningar i nationell patientöversikt eller inte, utan utifrån vad man har rätt att kräva. Och till er då så skulle jag vilja säga att luta er inte tillbaka och vänta på att den här starka kraften som ska peka ut färdriktningen, att den kommer. För jag är ganska pessimistisk. Jag tror nämligen inte att den kommer. Och om den inte kommer så kommer det att innebära att vi andra har så mycket mer att göra. Så det handlar bara om att hem och jobba. Ja, men då vänder jag mig ut här först, och då handlar det först om att höja förväntningarna. För jag tror verkligen det är det som behövs också. Ni är några av dem som kan överhuvudtaget beskriva det. Jag tror att höja den rösten, och dessutom när det kom till, jag fick inte sagt innan, när det gäller kompetensutveckling och annat. Vi måste också prata så att man förstår för dem som kanske inte är på helt på samma planhalva i den delen. Men också att träda in och vara kanske en Jocke. Vi kan säga att vi, mediankommunen är 15 000 invånare. Det är inte så många som har Jocke Jardaberg som internetchef. Det ska vi ha klart för oss. Vad är det för... Vi kommer ha massor med behov och fantastiskt intressanta jobb inom det offentliga för att ta hand om de meningsfulla jobben och teamen och allt vad vi ska få ihop i de delarna. Så träd gärna in, för det behöver vi framåt. Och Kaplan ska ju välkomna förväntningarna. Välkomna den förändring som vi nu behöver göra med att tänka om och tänka nytt. Inte bara kring digitalisering utan för en förändringskraft. Och då behöver många vara med, och då behöver man ha ett modigt och starkt ledarskap i den där delen. Bra, tack. Jag snor 30 sekunder också. Jag skickar inte med någonting till Kaplan, för jag tror inte att han kommer kunna göra någon större förändring. Jag tror inte att det är därifrån det kommer. Däremot är ni fullständigt centrala och instrumentella i det här. Och det finns 1000 saker jag skulle vilja att ni och panelen gick hem och gjorde imorgon. Men jag lyfter fram en sak, och det är att jag vill att ni ska kliva utanför
komfortzonen av att vara beställare eller vanlig användare. Fundera på någonting som ni skulle kunna bygga, skapa digitalt. Det kan vara att sätta upp en blogg eller vad som helst. Men gör det inom en vecka. Committa er själv till att det här är vad jag kan göra inom en vecka. För när ni börjar den här processen att utan stora resurser, utan stora ekonomiska pengasäckar, utan någon annan extern kompetens än den som ni kan gräva upp genom att googla och fråga era kollegor. När ni liksom kommer igång med det så kommer ni att se hur oerhört jäkla mycket vi kan göra. Och sen så berättar ni om det. För då kommer ni att inspirera någon annan till att göra samma sak. Då får vi en rörelse underifrån istället. Men det skulle jag vilja tacka panelen så hemskt mycket. Klapp, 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 klapp. Och er! Och vi vill ju såklart ge en riktigt stor och varm applåd till vår fantastiska moderator här då. En stor applåd till Jocke. Och då får du en chokladask av mig. Så, nu är det färdigt med presenterna. Nu går vi och hör vad Kaplan har att säga. Tack ska ni ha. Hej då!